att Zlatan Ibrahimovic trots allt kommer att bli erbjuden ett nytt kontrakt med storklubben Manchester United. Det här skriver brittiska The Sun. Den svenska anfallarens rea går mycket bättre än förväntat och det kan bli en sensationell comeback för Zlatan redan i oktober. Det ska handla om ett korttidskontrakt, skriver The Sun, över den kommande säsongen och Uniteds tränare José Mourinho ska vara helt med på linjen att Ibrahimovic ska fortsätta i klubben även framöver.